Vid motormanuell avverkning upptar kvistning med motorsågen den största delen av arbetstiden. Som huggare måste du därför kunna kvista rätt och säkert med din såg. I den här filmen ska vi visa hur du kan göra. För att kunna kvista säkert, kraftbesparande och snabbt bör du sträva efter en sådan arbetshöjd att du bekvämt kan låta sågen vila på stammen. Du ska också hela tiden samordna dina och sågens rörelser. Vi återkommer med detaljer längre fram i filmen. Innan trädet fälls ska du vid behov förkvista den nedre delen av stammen. Det är säkrast att kvista med dragande kedja och aldrig högre än axelhöjd. Håll sågen så att ett eventuellt kast går förbi dig. Sträva efter att ha stammen som skydd. Plocka bort ris och grenar som kan hindra fällningsarbetet. Se till att du har fri reträttväg. Trädet ska fällas på ett underlag som ger lämplig arbetshöjd för kvistningen. Genom att rikta med hjälp av sågens riktmedel, såga ett öppet riktskär och lämna en lagom brytmån, minst 3 cm, kan du få trädet att falla dit du vill. Om du behöver såga riktskäret från två håll, så vänd med sågen ut från trädet, så riskerar du inte att stöta svärdspetsen i stammen och få ett kast på sågen. Gör ett öppet riktskär, cirka 90 grader. Då håller brytmånen och styr trädet ända ner till marken. Sätt i brytjärnet i god tid. Använd benmusklerna när du bryter omkull trädet. Lämplig arbetshöjd får du om stammen som ska kvistas ligger mellan knä och höfthöjd. Har du ingen hög kan du lätt göra en arbetsbänk av en massavedsbit. Om du vill utnyttja en stam som bänk, så låt toppen sitta kvar, så ligger den stadigare. Du kan också fälla över en sten, stubbe eller liknande. Om du missar eller trädet inte ligger kvar, så tjänar du på att lyfta upp det. Du kan också utnyttja en röjstam för att få upp arbetshöjden. Såga ett öppet riktskär en bit upp på röjstammen. Fällskäret lägger du en bit under riktskäret. Spara en rejäl brytmån. I klena bestånd kan det vara bra med en rullbock att fälla på. Eller hänga upp en stam med hjälp av specialgjorda nylonband. En bra arbetsbänk underlättar också brosslingen. En lämplig arbetshöjd gör att du kan låta sågen vila på stammen. Du får bättre kontroll över sågen, kan arbeta närmare den och undviker sågning med svärdspetsen. Och kastrisken minskar, liksom risplockningen. Vid kvistning måste du hålla sågen i ett säkert grepp.
men ändå i ett så löst grepp att sågen kan vridas och vänsterhanden glida på främre handtaget. Håll alltid tummen under bågen. Bakre handtaget vrider sig i högerhanden och beroende på sågens läge gasar du med tummen eller de andra fingrarna. Sätt alltid an mot en kvist med fullt gaspådrag. Klen torrkvist som inte försvårar brosslingen kan du bara gå förbi. Kvisten bryts ändå av och försvinner under transporten till industrin. I fortsättningen talar vi om dragande kedja när ansättning sker med svärdets undersida. Och skjutande kedja när ansättning sker med översidan. Det finns två grundsystem för kvistning. Svepkvistning som du använder på klen kvist och hävarmskvistning som du använder på normal kvist. Vi ska nu titta närmare på kvistningstekniken och börjar med hävarmskvistningen. Vi delar därför in stammen i 6 sektioner. Sågen ska här föras fram från sektion till sektion efter ett visst mönster som bygger på kortaste vägen mellan kvistar och kvistvarv. Här kan du se rörelsemönstret under kvistning. Vi ska nu se hur du kapar kvistarna i de olika sektionerna. Sektion 1. Inta en stadig ställning. Avlasta sågen på stammen. Ge full gas vid ansättningen. Tryck på sågens bakre handtag och såga med skjutande kedja. Sektion 2. Vik sågen över stammen, stöd sågkroppen mot benet och låt svärdet vila på stammen. Tryck sågkroppen med benet mot stammen och såga med skjutande kedja. Sektion 3. Vik upp sågen och stöd den mot stammen och benet. Såga med dragande kedja. Sektion 4. För sågen framåt med stöd av benet. Sätt an mot kvisten och såga med skjutande kedja. Sektion 5. Vik upp sågen. Vänsterhanden glider på bågen. Stöd sågen mot sidan på stammen. Såga med skjutande kedja. Eller vik upp sågen åt andra hållet och såga med dragande kedja. Sektion 6. Res upp sågen och för ned svärdet på stammens högra sida. Låt sågen vila på stammen och såga med dragande kedja. Gör en förflyttning med svärdet på högra sidan av stammen och inta position för en ny kvistningsomgång. Är det långt mellan kvistvarven kapar du kvistarna endast i sektionerna 1, 2 och 3. Vik över sågen, gör en förflyttning och börja i sektion 1 igen. Även om någon kvist skulle saknas i någon sektion så tjänar du i regel på att låta sågen följa rörelsemönstret ändå. Ligger stammen i lämplig arbetshöjd kan du också göra underkvistning. Kvista 1, 2 och 3. Stöd höger arm mot höger lår. Och kvista bakåt med skjutande kedja.
Gör aldrig så långt svep att du förlorar stödet för höger arm. Om du inte har kvistat stammens undersida samtidigt med översidan kan du välja mellan två metoder. Vänd stammen med de kvarvarande kvistarna bort från dig. Gå baklänges på stammens vänstra sida, dra sågkroppen på stammen och kvista med dragande kedja. Eller vänd stammen åt andra hållet, stöd sågen mot stammen och skjut den framför dig. Såga med skjutande kedja. Var observant på att inte svärdspetsen stöter emot någonting så att du får ett kast. Svepkvistning använder du med fördel när kvistarna är klena och sitter tätt. Sektionsindelningen är densamma som vid hävarmskvistning. I sektion 1, 2 och 3 kvistar du på samma sätt som vid hävarmskvistningen, men sektionerna 4, 5 och 6 blir längre då sågen här förs med sveprörelser. Svepen bör inte vara längre än cirka 80 cm. Vid längre svep finns risk för att du förlorar kontrollen över sågen. Du börjar med sektionerna 1, 2 och 3. I sektion 4 lägger du svärdet mot stammens sida och skjuter fram sågen med hjälp av benet. Kvistarna i sektion 5 kapar du genom att vika upp sågen och svepa bakåt. Vik sedan ned svärdet på stammens högra sida, låt sågen vila på stammen och svep framåt. Underkvistningen gör du på samma sätt som vid hävarmskvistningen. Här visar vi momenten i normal arbetstakt. Om du av någon anledning inte kan få lämplig arbetshöjd på stammen, böj då knäna så att inte ryggen blir felbelastad. Grova grenar måste du ibland kapa från flera håll eller i omgångar för att sågen inte ska nypa fast. Se upp med grenar som sitter i spänn. Såga så att inte sågen nyps fast. Du kan kapa grenen i två omgångar eller göra flera ofullständiga skär så att spännkraften minskar. För att inte riskera kast, undvik att kvista med svärdspetsen. Se även upp så att inte svärdspetsen stöter emot andra kvistar, underlag eller stockändar. Grovgreniga lövträd, ofta med klykbildningar, ställer stora krav på rätt kvistningsteknik. Kapa först av den grova grenen med under- och överkap en bit från stammen. Såga sedan av den kvarvarande biten in till stammen så att den fortsatta hanteringen av virket inte försvåras. Starta alltid sågen så här, med bakre handtaget mellan låren. Det är det säkraste sättet. Kontrollera då och då under arbetsdagen att kedjebromsen fungerar. Och om kedjan behöver filas eller spännas.
Använd alltid hjälm, hörselskydd och ögonskydd. Blus med signalfärg gör att dina arbetskamrater ser dig bra. I fickan ska du ha ett första förband. Handskar ska du också ha. Byxorna ska ha sågningsskydd och skorna sågningsskydd och skyddståhätta. En riktig och säker arbetsteknik hjälper dig att göra ett bra arbete med mindre ansträngning och färre olycksrisker. Du blir mindre trött vid arbetsdagens slut och kan få ut mer av din fritid.